Hej, Mattias Wecklén heter jag, jobbar på Bur Bagermaskin. Vi är ett företag i Sverige som jobbar med träbearbetningsmaskiner. Vi har gjort så i över 30 år. Vi importerar maskiner från många olika länder runt om i världen. Vi jobbar med lite olika saker inom den sektorn. Vi jobbar både med nya och vi jobbar med begagnade maskiner. Vilket innebär att vi får jobba med väldigt många olika märken och har lärt oss väldigt mycket av det genom åren. Ett av de märkena som vi säljer i Sverige är bland annat Wood-Mizer och deras träbearbetningsmaskiner. När det gäller hyvlar bland annat. Hyvlar, sågar, fräsar är vad de har idag på sitt program. De maskinerna är ju välkända i Sverige sedan tidigare och finns ute på väldigt många ställen. Bland annat denna MP260 som är den vanligaste maskinen skulle jag säga. Som väldigt många har. En väldigt flexibel maskin och enkel att köra för alla i stort sett. Med denna MP260 så kan du ju köra profiler på alla 4 kuttrar. Du kan montera i profilstål i underkutten. Det är alltid 2 stycken raka stål, men sen har du även 2 spår där du kan montera i profilstål. Samma lika gäller överkutten. Det är också 2 stycken raka stål, men även 2 platser där du kan sätta i profilstål. Eller bara köra vanlig fyrsidig syvning som sagt var. Inmatarrullarna som följer, du har 2 stycken här över första underkutten för att mata materialet enkelt igenom. Det sitter 4 stycken taggade rullar för att driva ämnet igenom innan sista överkutten kommer. Och efter överkutten så har man naturligtvis en gummerad rulle för att inte göra märken i det färdiga materialet som kommer ut. MP260 är en väldigt smidig maskin på grund av sin konstruktion. Jag skulle säga att det är nog den enda maskinen på marknaden idag som byggs på det här sättet. Det är en enkel konstruktion men en kraftfull maskin och den är väldigt enkel att handha utav personer som inte har använt en sån här typ av maskin förr. Det går fort att lära sig sen och en otroligt prisvärd fyrsidig syver som kan göra väldigt mycket. Wood-Mizer-maskiner kommer alltid att finnas i vårt sortiment framöver och kommer även att finnas hemma på lager. Och vi kommer även att ställa upp lite maskiner för att kunna komma hit, starta, testa, ta med ert material. Så har ni några funderingar så är ni hjärtligt mer välkomna. Ni kan även besöka vår webbsida, där finns det ganska mycket information. Eller ring. Vi håller till i Askersund, det ligger lite söder om Örebro. Toppen på norra Vättern. Ganska lättåtkomligt från väldigt många platser i Sverige.